Kinesta, Patrick skandalös viks godis till sin mamma Ellen. Hon säger till Patrick att hon vill ha 5 hektogram godis och skickar med honom 30 kronor att handla för. I godisaffären finns 2 olika priser plus viks godis. 7,90 och sen 4,90 kronor per hekto. Hur kan Patrick köpa 5 hektogram godis för 30 kronor? Och vi kan låta att XRN kostar 7,90. Sen är den som kostar 4,90 billigare då. Okej, så har vi X är därmed 5. Därmed i är lika med 5 skulle det vara. Och sen 7,90x är därmed 4,90 är lika med AI är lika med 30 kronor. Så det blir rätt bra. Så om vi skulle multiplicera den här med negativ 4,90. Det går bra också, men vi tar substitution istället denna gången. Så slipper vi multiplicera. Så om det här är ettan och sen är det tvåan. Så i ettan kan vi göra så här. X plus y är lika med 5 och sen minus x där, minus x. Så y är lika med, det blir 0 där, 5 minus x. Okej? Okay? Och det är den som vi sätter in i tvåan. Så i tvåan kan vi göra så här. 7,90x är där en 4,90. Istället att vi skriver i så multiplicerar vi det med 5 minus x. Är lika med 30. Så 7,90x är där med 49 dividerat med 5. Med 2. 24,50. Så tar jag med 4,9. 90x är lika med 30. Jag måste bara titta om det är sant den som jag har räknat nu. Okej, det var sant. Och då har vi 3 kronor, 3,0x, 7,90, så drar jag med 4,90 är 3. Och därmed 24,50 är lika med 30. Så drar här vi båda led med 24,50. Så det här är 0, så har vi 3,0x är lika med. Då blir det 5,50. Dividerar vi med 3,0. X är lika med 5,50. Dividerar med 3. Så 1,8. Det kan vara ungefär 1,8 det ena. Och det ska vara X plus Y är lika med 5. Så i måste vara 5 minus 1,8. Så i är lika med 3,2. Så om vi skriver här 1,8 hektogram och 3,2 hektogram för den billigare. Och man får inte exakt 30 kronor då, men man får exakt 5 hektogram.